Jag heter Diane Kaze och jag är grundare av The African Way. Och African Way är företag. Vi sysslar med massvis med saker. Vi ordnar modvisning. Jag är modskapare och design här i Göteborg. Och vi har anordnat flera modvisning. Vi har en webbutik. Vi har mycket projekt med ungdomssatsning. Där vi tränar modeller som är ungdomar som vill förstärka dem genom modvisningen. Så genom det kan alla få vara med, våra modeller, bryta alla normer för alla andra modeindustri. Så man får vara sig själv, precis som man ser ut, precis som vilken kropp man har och så. Mm? Wow. Så vad sker det där? Vad sa du? Vad sker det här? What happened here today? Ja, idag vi hade en afrikanska kulturdag där jag fick möjlighet att visa mina korrektion. Med mina tjejer, mina modeller. De var med, väldigt taggade. Så hela teamet har jobbat jättebra. Mm. Tack så mycket. Tack själv. Så vi hoppas vi ser mer om den kulturevent. Ska det bli vad år eller? Jo, det här afrikansk kulturdag, det är varje år. Nu är det tredje gången jag har det här i Nordstan. Och sen i september då är det afrikansk kulturnatta på Musikens hus. Och det är jag med också. Och sen därefter då har vi fick en uppdrag av kommun att ordna modvisning för ungdomssatsning på Hisingen. De ska ha Hisingsfestival. Och då är jag med också med ungdomarna och tränar dem och ordnar hela showen. Det kommer bli jättekul. Mm. Mycket planer på gång. Tack själv. Okay. Oh, nice to see you. Yeah. Just tell us about yourself and your beautiful, intelligent self. Okay. I'm here today. It's with Diane. She offered me to be here to be a model for the day. I've been working with her for 1 year now, I think. So my goal is to, what I want to put out there is that you can be a model even if you're big. So I want to go out there and really show people that you can love yourself whatever size you have. So I'm here today to show people